Hej, vem har vi här? Abe. Is your English? Nej. But your name is Abe. Abe, ja. Det är artistnamn. Jaha! Vad heter du egentligen då? Ibrahim. Ja. Och hur gammal? Jag är 18. Ja, och jag tänkte köra ett James, I'd rather go blind. Ja. Shit. Nu börjar jag. Kör igång. Something told me it was all over when I saw you and her talking. Said something deep down in my soul, say cry baby, when I saw you and her walking around. Said I was just thinking of your kiss and your warm embrace, when the reflection that I held to my lips, now baby, would be the tears that hold my face. Hey, and I'd rather go blind. Oj. Jag är rusig. Kolla. Oj. Spontantårar. Tack så mycket. Fan, vad hårt. Tusen tack. Vet du vad, Ralf? Ja. Jag tycker att du ska få dela ut din första guldbiljett. Abe! Oh my god, tack! Nej, du kommer du fixa. Du kommer fixa det här. Du kommer gå till finalen. Tack så mycket. Ha det bra. Vi ses på slutet. Jajamän. Thank you.